Vad ska han poppa? Vad ska poppa för 10 permanent? Det är någonting för typ 10 sekunder. Du har 10 sekunder på dig att poppa. Någonting för 10 kronor. Exakt. 1000 sekunder. Nej, då är det någonting för 1000 kronor. Kolla här. Vad är det som filmar när Max äter? På 10 sekunder. 10 prenumeranter och 10 sekunder. Han har 10 sekunder. Ja, men vad är 10 kronor? Så här, 1000 prenumeranter, då var det 1000 kronor alldeles nyss. Ja, för du kan 1000 sekunder för länge. Det är mina bullar, jag ska äta dem där. Titta på dem. Jag ser hur många ska du ha. Safari. Hur fan kom den? Men däcket är inte ens på. Skrid! Åh, oh, jag sa den. Han är bara kul i låten. Ja. Vad har du gjort med det här? Kolla, de har tagit ut och hjulet där under och stoppat in det här. Jaha, hjulet har tagit in. Ja, så är det fosterbarn. Ja. Ja. Men tänk dig så här. Om vi kör någonting i sovet. Vi kan gå till Uttransjön, där är det säkert fint nu. Men vi har inte... Vem fan orkar jag? Det är trappigt, fucking... Max, vi kommer inte bli nedslagna alltså. Intens. Jävligt intens. Men vänta Maxi, du måste titta in i kameran och förklara vad du ska göra. Jag poppar en. Ska, ska du verkligen få... Är det inte bättre att bara hälla i dig? Stopp, drick inte! Vad gör du? Vad gör du? Jag ska öppna den här också. Ja, den ska ligga på bordet. Helt redo. Jag är inte sugen på det här. Jag vill fan inte. Man gör allt för konsten va? Nej, men vad gör du? Du delar ju upp det för fan. Jag har säkert poppa snabbare. Okej, okej. Så jävla dum. Jag ska poppa en kexchoklad. Du har 10 sekunder på dig. Vänta, jag ska ta fram den. Maxi, kan du förklara bättre? Oh my god. Maxi, sluta. Nej, förstör ju. Alltså, jag poppar hellre om du ska förstöra. Okej, okay, vi kör. Okej. Jag tycker fan man inte. Men kex så glad du fanns. Den kör nu, du får fan gasa. Du måste gasa. Du har 5 sekunder på dig. Jag inte kyr. Okej, kör igen. Okej, 3, 2, 1. 5 sekunder. Men dräck! Vad långsam du är! Vad händer? Det fattas! Ska du trolla bort den? Trolla upp den rumpan. Den är ju borta fan. Wow! Fuck you, Tiber. Fuck you, du har Tiber bland dig och 100. Maxi, du bara flyttar mig från så jag smutsig.